it does. Och man gör sin egen så här plats med ett hus, så här, man gör stängsel och får till grinda och allting. Så ja, nu ska vi kliva av. Ja, så ser vi ta nästa tåg. Det är 14.34, men nu ska jag käka först. Så häng med, vi synes, hej!